tilbake. Så elsker han deg tilbake. Ja, hallo alla oslobor, både här inne i den här lilla kyrkan och alla runt omkring hela Oslo, wherever you are. Jag är här för att dela Guds ord. Och innan jag gör det så är det en liten sång som har varit så väldigt levande för mig de sista dagarna, som handlar om att tro i sitt hjärta och bekänna med sin mun. Och vill man ha en levande relation med vår skapare, så säger Bibeln att det inte med huvudet först och främst som man tror, men med hjärtat. Därför så säger också Bibeln, med hjärtat tror man och med munnen bekänner man till frälsning. Om i ditt hjärta du törstande går, då världslivets brunnar är inget förmår. Nej, skall du säka din brännande törst till i klippan Kristus, du måste komma först. Så tro i ditt hjärta, bekänn med din mun, tala till klippan i denna stund. Då livets vatten ska flöda för dig och himmels ljus ska upplysa din väg. Israel fordom i öknen fick gå mot Moses och Herren, det knorrade då. På Horebs klippa då Herren syns stå, och Moses med staven på klippan fick slå. Klippan då öppnas, en ström flödar fram. Klippan är rämnat och priste Guds lam. Undret som skedde en förebild var, nu ut i Kristus vi verkligheten har. Så är nu frälsaren slagen för dig, då han på Golgata offrade sig. Vatten ur klippan då flödade fram, då han för oss dog på korsträdets stam. Tro i ditt hjärta, känn med din mun, tala till klippan i denna stund. Då livets vatten skall flöda för dig och himmels ljus skall upplysa din väg. Klippan är öppnat, en ström flödar fram. Klippan är rämnat och priste Guds lam. Undret som skedde en förebild var, nu ut i Kristus vi verkligheten har. Amen. Så tro i ditt hjärta, känn med din mun, tala till klippan i denna stund. Då livets vatten ska flöda för dig och himmels ljus ska upplysa din väg. Amen. Klippan är rämnad. Jesus lever. Halleluja. Jag förstår, men jag vill bara förstå. Ja.
Yes, det är underbart att vara samlat i det namn som är över alla andra namn. Och vi tror att han är här ikväll. Och vi tror att han också är med dig, du som lyssnar på närradion. Eller du har någon tv-apparat, kanske det blir skickat ut på tv, det vet inte jag riktigt. Men jag ser att det är en massa kameror här. Så må Gud välsigna var och en som vill ta del av det ordet som vi ska dela med oss här ikväll. Amen. Ja, jag sjunger här om Israel och Moses och klippan som rämnade en gång där ute i öknen när folket höll på att dö av törst. På väg mot löfteslandet. Då trädde Moses fram som ju är en förebild på den frälsaren som har frälst oss, Jesus Kristus. Han är den eviga klippan och utan honom så är vi alla förlorade. Men med honom så kan vi få ta del av det eviga livets glädje, välsignelser och härlighet som Gud har berett för alla som vill tro på honom. Tack och lov. Ja, det här med Abrahams, Isaks och Jakobs Gud, det är väl en fråga som många undrar. Vad handlar det om? Vad är det för en gud? Den här guden som kallas Abrahams, Isaks och Israels gud. Och då är det en fråga också. Kan man hitta spåren efter den här guden genom historien? I det han har sagt och det han har gjort genom generationerna. Om man kan hitta spåren efter honom, då måste han vara den enda guden som är värd att tro på. Och han måste också vara historiens gud. Därför så är det viktigt att ta reda på detta. Om vi kan hitta spåren efter honom och hans folk genom historien. Den första gången vi läser här om när han verkligen uppenbarar sig för en som han kallar och blir hans efterföljare. Det var ju Abraham. Och när Gud uppenbarar sig för Abraham, så står det att han uppenbarar sig, det hebreiska ordet El Shaddai, som betyder alltså den allsmäktige och evige Gud, som har absolut makt, absolut auktoritet. Överallt, i allt och genom allt. Halleluja. Och få lära att känna en sådan Gud, det är det största erfarenheten en människa här på jorden kan få vara med om. Så vill du ha en levande relationen med den här guden, så måste du börja tro på hans ord. För det är nämligen Bibeln och Guds ord som har uppenbarat för oss vem han är.
vad han vill och vad han kan göra. Amen. El Shaddai, den evige, allsmäktige guden, uppenbarade sig för trons fader Abraham. Och Abraham, när han fick erfara att Gud talade till honom, då gjorde han ett fast beslut. Den här guden ska jag tro på. Jag ska följa honom. Och jag ska göra vad han befaller mig. Halleluja. Och där börjar då historien om ett folk som har vandrat med honom, gjort uppror emot honom, gått sina egna vägar. Men så har de varit tvungna att ödmjuka sig igen. Förlåt oss, Herre, våra synder. Förlåt oss att vi har gått våra egna vägar. Och då har den här guden kommit på nytt igen. Med sin välsignelse, sin kraft och sin nåd. Och skulle du vara som lyssnat på det här, som har haft en förnimmelse och en erfarenhet med den allsmäktige evige guden, men har förlorat din tro, så vill jag säga till dig, det finns en väg tillbaka. Ty han älskar dig och han vill inte att du ska gå förlorad, men han vill att du ska få tag på den här underbara frälsningsvisheten som bara den som ger sitt hjärta till honom kan få vara med om. Halleluja. Abraham, han började gå med den här guden. Och det resulterade i att Guds välsignelse följde honom. Även om det såg ut som att det inte skulle bli någonting av de här löftena som Gud sa till honom. Jag ska göra dig till fader för ett stort folk. Och jag ska göra dig till en välsignelse för hela jorden. Det såg ut som att det inte skulle bli någonting av det här för Abraham. Åren gick, han blev 100 år, Sara var 90 år. Och det här såg ju nästan hopplöst ut. Men det som är fullständigt omöjligt för oss människor,